Also, at the, also at, the, at the end, we'll celebrate Jakob for a fantastic uh, scoring in the last game. And um, uh, we have to have a couple of those situations uh, in the game tomorrow. Can we do it again? It's very difficult to defend it. So we have, we have also very good tools in our bag. Bu arada, uh, Och vi tänker att vi kan göra det i framtiden. Hur ser det Vad det gäller stämning så var det ett himla tryck på den stadion. Men jag har upplevt under de här matcherna jag har förmånen att leda laget sedan covid försvann att det är ett fantastiskt tryck här också. E, kan man titta detaljmässigt på den gamla eller den förra matchen så tycker jag vi gör en nästan 100% i insats försvarsmässigt fram till minut 38, eller kanske egentligen hela första halvlek. De gör alltså 1-0 och 2-0 på två kontringar, och där är de vassa. Så där var det egentligen inte vårt försvarsspel som brast tycker jag. Första målet är dessutom ganska helgdigt för dem, om jag ska vara ärlig. Eh, vad jag gör då är att inte bara acceptera att vi lägger under med 2-0, utan jag går över till en formation som, som vi egentligen inte har prövat förut med, med 5-3-2. Och, och, och den lyckades inte. Eh, de får ett väldigt stort övertag och, och får väldigt mycket ytor på sina kanter där de vill spela. Eh, men vi håller ändå 2-0 till 80 minuten i alla fall. Sen kan det bli 6-0 i den matchen också, ska vi vara ärliga och säga, för vi har ett par varmål som vi får med oss och, och, och de spelar igenom oss. Eh, men men eh, hade vi inte gjort den försöket till forcering och vända matchen så, så kanske det hade stannat vid 2 eller 3-0. Och, och som sagt, hur vi agerar fram till, fram till det kontringsmålet är jag väldigt, väldigt nöjd med. Å andra sidan så skapar vi väldigt, väldigt lite framåt. Det är analysen av den matchen. to um, looking, looking to to the last Game against Turkey Turkey. så var det en fantastisk atmosfär at, at arena, but men from from my experience here också en fantastisk atmosfär. even if it's less people. Um, regarding to this game, I was very, very satisfied with our defence until minute 31, 38, but also maybe the, the, whole, the whole first half. Yeah, they score one 0 and two 0 in the end of first half and the, the beginning of the second half in two counter attacks, because they, they are very skillful there. And then I make uh, changes in our system, try to play 3 five three two. We, we we haven't haven't practiced before, and uh, this was not uh, not a good adjustment because they find a lot of space in the in the, in the wings. But but they also score three 0 at at uh, minute eighty. But to be honest, they can be uh, five or six no also because we have a two uh, war goals uh, with us this this time. And um, if if I don't have, have, have make these uh, changes of structure and try to turn the, the the game around, I think we can maybe hold a, a better result. So it's it was a combination of a good good. Uh, performance of the Turkish team, but also a, a, a try for, for me as a coach to not succeed this time. E, çok güzel bir atmosfer vardı Türkiye'de. E, 38. dakika kadar evet 0-0'da ama ilk yarı e, 1 0 bitti. Ve ben formasyon değiştirdim. 5-3-2'ye değiştirdim. Ama baktık ki bu aslında iyi bir e, karar değildi. E, ve ee, sonradan üç, 80. dakikada 3-0 oldu ve maç 4-0 bitti. Belki 5-6-0 da olabilirdi. Ee, ve belki bunu yapmasaydın daha iyi olurdu. Ee, ama aynı zamanda Türkiye'nin tabii ki tabii ki güzel oyuncuları olduğu için ee, böyle bir sonuç elde ettiler.